Det säger ju alltid vad man säger. Ja, är ju hjärtligt välkomna. Idag så ska vi köra den här talkshowen med Maria Roth. Men tyvärr är inte Maria Roth här. För att hon har åkt hem nämligen, och det hade jag dålig koll på. Men jag har två stycken nya ansikten med mig. Vem är du? Johanna Fällman. Johanna Fällman, nummer 5 i dagklubben. Bra, hej. Hej, Valentina Lissandhavner. Nummer 35 i dagklubben. Ja, och ni har ju spelat idag. Ja, vad tänker du om matchen till exempel? Vi kan börja med det. Jag? Ja, att det var, det blir onödigt tajt. Det blir ju spännande också. Lisanna, du var vid sidan av. Ja, jag öppnade båsdörren. Hur var feelingen i laget? Det var jättebra innan. Alltså, det känns verkligen som vi kom in som ett nytt lag till den här matchen. Lagt våra åt sidan. Så man tänkte inte alls på, kanske, vi hade ju liksom ganska mycket press egentligen, men vi tänkte liksom inte på det. Nej, det var så att det inte kändes. Nej, vi bara gick ut och hade kul. Och då funkar det oftast. Ja, men hur långt kan det räcka det här då? Nu när ni har den här känslan i laget. För det. Ja, men det är ju svårt att säga. Vi tar ju en match i taget, jättetråkigt sagt, men det är ju verkligen så. Varje match är jätteviktig. Så nu ligger ju all fokus på nästa match, och det är ju Tyskland i övermorgon. Tyskland i övermorgon. Men hörni, nu undrar jag lite grann. Man vill ju veta vad som händer bakom kulisserna. Vad ska ni göra imorgon? Imorgon har vi ju som sagt ingen match, så då blir det morgonträning, förmiddagsträning. Mm. Och sen så äter vi ju såklart. Ofta och mycket. Vad till exempel? Vad kan det vara? Ja, allt möjligt. typ känguru, nej men vanlig svensk mat. Ah. Men vad ska vi göra annars? Jag tänkte hoppa. Okej, vad ska du handla på? Ett par nya jeans. Jag har ju svarta jeans här, men de är typ gråa. Ja, så jag det. Vill jag ha svarta. Svarta jeans. Ja, och sen fyller jag ju år imorgon också, så jag hoppas att mina föräldrar har lagt in en slant på mitt konto som present. Men du, hur gammal blir du? 25. Ja, vad ska du ge hon i 25 då? En jättekram. Oh, inte något mer? Nej, jag vet inte. Vi får väl gå och hitta något, tror jag. Ja. Vad skulle passa till Lisanna, till exempel? Det är svårt. En nagelmanikyr? Det kan behövas. Kanske. Du har ju målat dina naglar i... Ja, något. Jag gjorde ju det varför jag hade så tråkigt på rummet, men de är ju de börjar lossna. Det är jätteslitet nu. Men jag fick så här panik, jag hade inget att göra, och så hittade jag en blå och en gul färg, så att jag började göra olika mönster. Men det kanske är en nagelfix. Ja. Men ni har väl annars Erika Gran, va? Ja. Hon är väl bra på det här med naglar? Hon är ju experten. Jag försöker ta efter, men det funkar inte så bra. Men hon går ju till någon... Kolla på mig! Jag var tvungen att kolla på dig. Nej, jag har ju ingenting. Helt vanliga naglar bara. Nej, jag har inte heller någonting. Nej, men era är i alla fall snyggare än mina just nu, ja. Kan man säga. Vilket härligt nagelprogram det här med. Svina Marie, simla tjejigt. Men är ni tjejiga? Får man säga så? Eller får man fråga det? Är ni tjejiga fast ni är hockeyspelare? Eller är det mycket fördomar så här, att ni är typ små killar? Så lite är väl så. Fast, jag vet inte, vad svarar man på det? Nej, men det känns, det är ju klart att det är ju... Det är ju liksom en fysisk och kanske hård och tuff sport så. Ja. Men alla är olika. Alltså det är ju väldigt olika. Jag tror att generellt är vi väl kanske lite tuffare än genomsnittstjejen. Men... Du är tuffare än mig i alla fall. Så man kan bli lite hårdare. Eller så låtsas jag. Ja, jag med. Låtsas jag hårdare. Ja, men det är bra. Aha, okej. Okay. Men nu är det snart middag här, tror jag. Vad händer sen? Är det fest, eller? Nej, inte än. Jag skojar bara. Sen är det ju mat igen. Ja, mat och kvällsfika. Okay. Efteråt. Det ser vi. Direkt efter.
Ja, direkt. Först är det lunch, middag och sen kvällsfika direkt efter. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, nej men man får tacka då så himla mycket för att ni var stand-in till Maria Roth. Vad tänker ni om henne förresten? Vi kan avsluta med det. Ja, jag kände det när du sa det att vi skulle vara stand-in till Maria Roth. Då kände jag lite såhär, oj, det är ju kändes. Press. Ja, väldigt press. Det är ju verkligen en förebild som man har haft hela livet. Sveriges genom tidernas bästa hockeyspelare tycker jag. Damhockeyspelare. Ja, jag kan väl inte med din stämma. Hon är ju en legend alltså. Så är det ju. Så jag känner... Det är en ära att få spela. Ja, hon blev ju prisad idag på isen innan eran match för att hon har blivit invald i Hall of Fame. Hur kände ni det när ni stod där och hyllade henne? Så det känns ju faktiskt. Man får lite så här gåshud när man tittar på klipporna och avgör OS-semifinalen på straffen. Så det är klart att jag fick gåshud. Ja, jag med. Känner. Jo, absolut. Verkligen. Varje gång jag ser de där bilderna så blir man ju rörd. Hon är ju väldigt värd priset, alltså det går liksom inte att säga något. Ja. Härligt, men du hörni, tusen tack och så lycka till mot Tyskland. Tack.